Hej! Hej! Och välkommen till en ny video med oss Agneta och Marco, Freedom Living. Först vill vi be om ursäkt att den här videon blev lite väl lång kanske. Men det hände mycket, gjorde det. Vi trodde att vi skulle komma hem på måndagen där efter jobbhelgen då, när vi var i Tyskland och så jobbat en helg i Göteborg då. Men vi kom aldrig hem på måndag, det gjorde inte vi. Hur stor är sannolikheten att två verkstäder som är specialister just på däck gör fel? Så att utsätter oss för livsfara. Den är inte speciellt stor. Så vi har haft riktig änglavakt har vi haft. Ja, det har vi. Mm. Och i den här filmen så ser ni att flera bultar är av. Höger framdäck. Det drog de av i ekonomen i Laholm. Vi kan skylla på den mänskliga faktorn kan vi göra. Men han har kollat efteråt. Tagit loss däcket där i slutet på filmen. Förra filmen då. Så han har sett att bultarna var av. Och bilen började dunka mer och mer. Vi kom till Göteborg ganska bra gjorde vi. Sen fick jag vibrationer i ratten över helgen när jag åkte mellan Volvo och Arendal. Då fick jag vibrationer i ratten och väldigt dunkade djup på vänster sida då. Men jag var helt säker på att däckarna satt eftersom de försäkrade i Laholm att däckarna sitter som de ska. Tre personer sa till oss att det är helt säkert att köra bilen ut till däckteam i Stenungsund. De garanterade det gjorde de. Annars hade du aldrig gjort det. Nej, annars hade du aldrig gjort det. Och ses in i filmen också. Någonting som jag aldrig i hela mitt liv har råkat ut för. Efter lite ingrepp i våran bil va, så den gasar sig självt gör den. Och när jag trycker på bromsen så går pedalen i botten. Det är ingen bra kombo. Och detta filmade vi. Ja. Det var riktigt 4 ton på vägen och så den bara accelererar. I och för sig kör vi på en industriväg och lite grann på en liten, ingen motorväg då, utan en vanlig väg då va. Och inga bilar fram så tur var. Den accelererar av sig självt. Oj helvete händer du tänkte jag vet du. Och så tryckte jag på bromsen, jag tog ingenting. Det gick i botten nästan och så tvärnitade den i botten. Då har de varit där och rotat då va? Så att det fick de också åtgärda då. Men vi kom aldrig hem på måndagen där gjorde inte vi. Så är det. Häng med i filmen nu. På det ser vi kan sluta. Ta till er allting här nu och kontrollera själv era däck. Och det här. Lita inte på alla verkstäder gör inte det. Nu kommer filmen. Det var någonstans. Kolla där nere först. Nej, det är inte. Va? Jag vill bara till att vi har friväg.
julklappen. Ja, vi stannar här och kan vila en stund. Ja, på denna sida har de ingen tömning överhuvudtaget, inte på vår sida i alla fall. Men de har en rastplats på andra sidan. Det är nog där den är, men den tänker jag köra till, för att åka och vända någonstans på motorvägen. I någon viadukt eller sånt där. Vi åker vidare, gör vi. Vi åker inte till Arendal idag, gör vi inte. För att klockan har blivit så mycket nu, det är 4 nu. Och vi kommer hamna i den här eftermiddagsrusningen på Söderleden och Älvsborgsbron. Så att vi åker till Särö Västerskog, gör vi. Äntligen är vi här. Ja, vi har kommit så här långt i alla fall med bilen. Den har skakat lite grann på motorvägen. Jag hör att de här hjullagarna, de här låter lite grann så när man kör. Det hörs ju hela tiden. Så, och de sa att hjulet kommer bli värre, men inte bry sig om, sa de. Det är på verkstaden då. Bilen är säker att köra med. Nu ska vi bara kontakta någon verkstad och sånt där. Men man vet ju aldrig. Nej. Vi sitter och så funderar här till Simon hur vi ska göra. Mm. Vi kan inte göra någonting förrän på måndag ändå. Vi har jobbhälsa och väntar här nu i 2 dagar och då kör vi inte med många kilometer. Fina hus här i Särö. Havet ligger där. Ja, och soligt är det också. Ja. Kommer det möte där borta, hoppas han kan stanna. Någonstans. Nej, han ska köra. Nej, jag stannar. Det är bra det. Hej på dig då. Hej, hej. Nu hörs det ingenting i bilen. Jag kör så här sakta då. Det hörs ingenting. Inga konstigheter. Men motorvägen körde 80 på motorvägen. Och jag har sänkt farten lite. Jag brukar ligga in 85-90. Jag ligger 80 nu. Här ligger Särö golfbana. Väldigt fin och lummig golfbana är det. Ja, det är jättefint här. Vi hittade inte Särö förrän... det var i höstas. Första gången vi var här nere. Ändå har man bott hela sitt liv i Göteborg. Det ser du. Man måste ha husbil för att upptäcka saker och ting. Det är viktigt. Här kommer det bil igen. Här är en tennisbana. Ja, det är inte många tennisbanor kvar i Sverige. Jag ser i Torsland där vi bor innan. Där har de gjort alla tennisbanor till parkeringsplatser. Jag var tonåren där. På Göteborg var som störst, för då spelade alla tennis. Köpte racket och grejer. Jag vet, min farsa spelade tennis fast han var en gammal gubbe redan på den tiden. Här kommer en sån där rolig kullerstensvägg igen. Ja, men stod lugnt här. Ja, men den är ganska jämn den här. Lite som i Tyskland, de var ju ojämna ju. Fint hus där då, på höger sida. Gamla kåkar här, vet du, från 1700-talet. Fint det. Här ligger restaurang Stallbacken och de renoverar fortfarande här, ser jag. Det är ordning fasaden där. Det har de gjort länge. Ja, jag tycker också det. De har byggt vägbud av de här kullerstenarna med, det är häftigt. Ja, vi har filmat detta 3 gånger nu, detta 3 gånger. Det är första gången i dagsljus. Vi kör in här på den här parkeringen. Men det är ett fint stopp över natten om man är på rull i Västsverige och åker neråt. Kör av E6an en bit och så kan man ställa sig här en natt med husbil då. Behöver inte betala för något. Heller en rastplats. Ja, vi tar våra favoritplats längst upp där, va? Ja. Så åker vi vidare imorgon istället. Ja, här har de gjort ordning nu. Ja, nu är högen borta. Så. Mysig skog. Ja, det är det. Och där står jag på plats och bilen är ganska plan också. Mm, så. Nu tar vi en grogg. Nu tar vi en grogg.
Efter den här jobbiga dagens strapatser så har Agneta nu dukat fram en riktigt god kvällssuppé till oss med delikatesserna vi köpte i Laholm. Är det. Nu ska vi smaka på det. Det ska bli gott det här. Vi ska få se hur det ser ut. Här är det. Lite vårrullar hittar vi i frysen och så lite pizzabullar där. Mamma Silke är min tallrik och hennes tallrik. Jag har 3 gånger mer än vad hon har. Och det är på macke till då. Så är det en öl till mig. Hon tar en Aperol Spirit. Ska bli gott det här. Det ska bli jättegott. Nu äter vi ju och njuter. Ja. Nu är det dagen efter mekonomen i Laholm. Jag har suttit här på Säro hela dagen och nu är eftermiddag då. Vi ska åka iväg här nu till Hemköp och handla lite över helgen. Och sen åka till firmans parkering och äta en liten god middag ikväll. Och sen ska vi sova en stund på kvällen. Jag ska sova i alla fall en stund på kvällen och sen ska jag jobba 12 timmars pass då. Jag ringde till Bengt i Örkeljunga och förklarade situationen angående däcket och drivaxlarna och hjullagret då. Och hon har inget att göra åt, sa hon. Men hon tyckte att vi ska kontakta däckteam till först och börja med då. Och sen ska vi även kontakta försäkringsbolaget då. Ifall lite däckteam tog på sig någonting. Så att det är där vi står nu. Så att jag skulle höra av mig till Bengt i Örkeljunga sen då. Så att jag låg uppe i natt. Tittade i taket i mörkret här en timme säkert och funderade. Det är inte vårat fel detta. Det är däckteam som har gjort fel. Jag har anlitat en firma som ska byta däck på min bil och jag betalar för tjänster, för jag kan inte byta däck på en stor tung husbil som väger 4 ton tom. Det går ju inte. Så att vi får se vad vi landar på måndag. Men nu är det jobbtält som gäller. Hoppas vi kommer dit på måndag bara. Den här bilen måste rulla några veckor till i alla fall. Det låter ju lite grann i hjullagrarna nu och drivaxlarna kanske. Jag vet inte, jag tar till hjullagrarna så låter det. Det låter på sidorna lite. Men hur långt är det ett snöre? Så länge håller bilen. Men den måste ju bytas. Så vi kör ingenting onödigt nu. Utan nu kör vi bara jobbet och så hem till Kungshamn. Och så en jobbhelg till. Och sen är jag ledig en helg. Så att sen är det dags att byta bil om 3-4 veckor ungefär. Så vi får hoppas att det rullar så länge åtminstone. Det kommer tjuta mer, kommer det göra. Antagligen. För det låter det på vänster sida, det låter på höger sida snart. Vi sa dem på mekonomen till mig. Men de sa att däcken sitter fast som berg nu, så att de drog med lastbilsdragare då. Så är det. Nu kör vi vidare härifrån. Ja, det gör vi. God morgon. God morgon, god morgon. Nu är vi på ett av våra smultronställen på Hisingen igen efter en jobbhelg. Vi har lyckats rulla oss hit från mekonomen i Laholm. Men bilen låter ju fortfarande där framme då och lite vibrationer i ratten då. Nu ska den rulla upp till Kungshamn. Sen ska den rulla ner en jobbhelg till Göteborg. Och sen ner till Örkeljunga. Det är den enda den kommer rulla. Så vi hoppas att vi slipper att bärga ner den dit. Det gör vi. Nu ska vi dra härifrån till däckteam i Stenungsund, ska vi göra. Vi ska se vad de har att säga. Och där bakom ser ni mitt föräldrahem. Den är såld nu. Det var en som åkte förbi här med bilen och sett titta på detta hus många gånger under när den blev till salu. Så såg en massa bilar på tomten, så han kliver in här och han bjöd lite mer över utgångspriset och han fick skriva kontrakt samma dag. Så vi gick på det. Eller gick med på det, gick på det. Vi gick med på det, hur du är. Så att jag och brorsan, vi är nöjda. Det är vi. Sen känner jag att farten har varit lite väl tuff igen för min del. Vi har varit med försäljning med huset och fotoalbum och sånt där. Och mycket sån stress är det. Och katten har ju varit dålig och... Och sen är det med bilen nu då. 3 veckor innan vi ska byta in den, va, så
kapitulera den. Det är riktigt jobbigt i det. Så jag får nog ta det lugnt nu så inte jag hamnar i samma situation igen som jag gjorde vintern 2020-21. Jag får bromsa lite för att göra. Jag tar hand om dig. Ja, tack. Det är mycket att hålla i. Och så är det deklarationsdags också. 2 veckor ska lämnas in. Det är bland annat husdeklarationen då. Är det. Så det är mycket pappersarbete med framöver här i 14 dagar. Men nu startar vi motorerna här och åker mot Stenungsund. Gör vi. Nu kör vi till Stora Höga Däckcenter. Vi ska titta om de kan balansera hjulen kanske för vibrationerna ska. Vi börjar där gör vi. Sen åker vi till däckteam efter det. Jag tror att det var här vi var en annan gång. Jo, det var här. Här är kullmotorn och så körde de bilen till baksidan, gjorde de. Jag ställer bilen här bara för att se vad de gör. Jag får blockera de andra bilarna så länge. Det finns inga platser här att ställa mig på. Jag ställer mig här så går jag in. Så är jag. De var tyvärr fullbokade här hela dagen idag. Det fanns inte en lucka att trycka in min bil i. Va? Men de trodde inte att det var hjulinställningen. För då brukar den dra åt vänster eller höger håll. Då. Och jag har ju kollat på däck att de är jämnt sletna. Då. Men de sa att man kanske har tappat en, någon tyngd i däckerna. Balanseringen kanske är åt skogen. Då. Så vi åker vidare till däckteam gör vi nu. Vi tar innervägen dit härifrån. Det kanske är 5 kilometer dit. Gör vi. Nu har vi anlett här till däckteam och sitter i bilen fortfarande. Nu ska jag gå in där och diskutera lite med dem. Ska vi se vad vi kommer fram till. Jag kommer inte ta med kameran in och filma och så. Det gör inte jag utan ni får reda på det sen. Vad som händer där inne. Det får ni göra. Okej, kan du förklara nu vad du ser på bilen? Jo, det är, skulle jag tro anledningen till detta är att det har suttit aluminiumfälgar på innan. Som har tjockare gods än vad plåtfälgarna har. Vilket innebar att när vi skruvar på sommarhjulen och moment drog så blev det då signaleraren att vi hade moment. Men egentligen så är det några millimeter kvar att ge för att antagligen har rostat inne i gänghålen då, på navet. Och antagligen så var det väl samma som hände när det var på nästa ställe då. Nu i och med att 2 bultar har gått av som nästa ställe. Vad kunde ha hänt? Kunde vi tappa däcket? Ja, det är väl klart. Absolut, risken fanns. Ja. Sen är det ju nu, hade det väl antagligen inte hjälpt att efterdra. I vanliga fall så tjatar vi om det att det är viktigt att efterdra. Men i och med att det var det här mest troligt rosten inne i gängerna då, så hade det antagligen klickat, alltså momenten, att man hade trott att man hade rätt moment. Ja, är det ett vanligt förekommande fel? Nej, som tur är. Ja, säkerhet på folk framförallt. Så är det ju. Nej, det är väldigt ovanligt, absolut. Men ja. Det får ju inte hända. Så det... Ja. Men det tar ju ett ansvar helt fullt ut nu. Nu ska vi rätta till det. Ja. Däckteam, kan man lita på i efterhand om man får problem? Tänk på det. Ja, jag ser på rak arm här att det är flera bultar som har gått här. Vi har ju 5 bultar på bilen och det är 3 som har gått av. Det här kunde ha slutat riktigt, riktigt illa. Uff. Jag vill tänka på det. Jag satt bara med 2 bultar. Jag vill köra från Laholm och hit. Eller från Burg och hit egentligen. De är i verkligen till mötes på det här på däckteam. Vi fick låna en bil och åka och käka lunch om vi ville någonstans. Det här kommer ta lång tid så då. Det är 3 stycken bultar som borras ut nu i höger fram då. Sen tror jag att de ska kolla alla däckar, alla bultar. Ja, men det gör de. Ja, de lyfter upp varje hörn här och kollar alla bultar. Ja, här jobbar de. Plockat isär ganska mycket och här hänger ju grejerna då. Han tog med sig den här bultarna satt i då. Han har tagit in i verkstaden och ska borra upp de här bultarna. Han ska göra likadant på alla däcken. De ska kolla alla däcken, sa han. Jag pratade med han förut. Hoppas det är bättre på de andra däcken. Det ser illa ut. Det vi vill kvar här över natten i Stenungsund på Däckteams uppställningsplats här utanför. De har beställt nya reservdelar. De får inte dem för imorgon bitti.
Ja, jag sa till han att vi har inget val, vi kan inte åka iväg med tre hjul. Då skulle jag kolla på andra sidan med, vänster fram, för det har också dunkande hjul där med, så att det kanske också är bultar av. Det ska de göra här nu alldeles strax, så vi får se om det är ännu värre vad det var. Två bultar på höger sida hade jag kvar och jag kanske har lika många kvar på vänster fram med. Då är det verkligen tur att vi har klarat oss så här långt från Tyskland. Änglarna måste ha varit med oss, säger jag bara. Däckteam här, platschefen, han erbjuder sig att betala en lånebil eller taxi. Åka till Stenungsbaden, en natt på hotell. Så kommer vi tillbaka sen när bilen är klar. Kan vi ta en fyra, men vi kunde varit där en natt i alla fall, va? Men vi vill inte lämna bilen här, vi har katten i den. Och sen risk för inbrott då. På ett sånt här ställe. Man vet ju aldrig. Så är det. Men vi väntar på svar från det andra däcket här nu. Så är läget i alla fall. Hej! Hej. Ja, de kollade vänster fram också. Där jag har det där dunkade hjulet då. Och där tog han ut alla bultar. De satt som de skulle. Alla fem. Ingen var av. De ser fina ut. Jag frågade varför kommer det dunkande ljud från den sidan då? Han sa att ljudet kan ju vandra från andra sidan. Och det där visslande klirrande ljud vi hörde i höger fram. Det var en bult som var helt av och hatten på den åkte runt in i kåpan. Där då, mellan navkapseln och plåtfälgen då. Där åkte en bult av då. Den åkte runt där. En karusell. Så att vi har haft två bultar höger fram. I 50-60 mil ungefär. Troligtvis kanske är det ännu längre. Så är det. Men vi fick stanna kvar över natten, sa de. Ingen fara. Klockan 7 kommer delarna från Jönköping. De är redan på väg. Så klockan 7 bombitiska delarna var här, sa de. När de öppnar. Transporter är på väg redan. Från däcktidsverkstad då. Vi får väl redigera. Ja, vi får redigera. Det är det jag håller på med nu. Jag håller på att redigera film. Och så att det går ingen tid till spill i alla fall. Spelar ingen roll, sitter det här, de sitter i villavagnen. Det gör inte mig något. Vi kommer ingenstans. Klockan 9 i morgon bitti skulle bilen vara klara för när delar kom klockan 7. Hade de haft delar idag så hade de inte gått hem i 5 idag utan de hade gjort klart bilen. Om det så i klockan 6 eller 8 ikväll. Det hade de gjort. Så servicen är inget fel på. Vi känner som kungarna när vi kom hit när de... med den röda mattan så där då. Var de så mycket beklagligt och ursäkta, det ska inte behöva hända och allting. Och de tog på sig allt ansvar. Så att, det kunde slutat riktigt illa. Ja, det kunde slutat riktigt illa kunde gjort. Så att nu tar vi... Vi gör lite kvällsmat här och får till redigera lite stund till sen. Så får det bli. Ja. Inget att göra åt. God morgon. God morgon. Från däckteam i Stenungsund. Här har vi sovit gott. Ja, det har vi gjort. Ja, helt tyst har det varit här. Och de kom hit vid 7:00 på morgonen här nu och satt igång och jobbade. Men det har varit ganska lugnt här. Igår var det riktigt ös här från 12:01 och framåt då. Mm. Våra reservdelar som ska komma från Jönköping. Den passat. Typiskt va? Mm. Chefen han sa att det går troll i det här jobbet nu så att de väntar på nästa detalj då. Så att det blir nog ett par timmars väntan till här då. Jobbet skulle ta ungefär 2 timmar sen när de får detaljen då. Så att vi vet ungefär när vi är klara här då. När reservdelen kommer 2 timmar senare är vi klara och sen tar vi en provtur med bilen och hoppas inte att det är något mer nu. Nej. Med hjullagren och drivaxlarna ska vi kolla sen då när däcket är bytt först. Ska vi se hur bilen låter. Mm. Det blir intressant att se. Men om det är hjullager och drivaxlar så ville han göra jobbet här. För de tar på sig det däcktid då. Ja, det är bra. Det är jättebra. Så att vi sitter här och äter frukost precis. Hämtar kaffe där inne gjorde vi på kontoret. Och jag tar fram burken här nu. Laptopen och börjar redigera. Sätta undertext. Det är bra att du redigerar. Ja, jag sätter undertext på den senaste filmen då som ska släppas på fredag då. Mm. Det var ganska konstigt faktiskt för vi fick en kommentar
på den filmen som är olistad fortfarande. Vi har inte släppt den. En kommentar hamnar där. Så jag ställde frågan på Instagram till den personen som har kommenterat då att vilken film de har kommenterat. Det har gått troll i YouTube också tydligen. Ja. Nu är det två kommentarer på den. Hennes kommentar åt mitt svar då. Så vi får se. Jag har inte släppt filmen än, men kommentaren hamnar där. Så är det. Vi hörs lite senare, gör vi. Gör vi. Och här, det hörs vänster fram också, vet du. Men så är det sakta så här. Då står han så jävla dumt här då. Då kommer runt här. Det vet du fan, de är... Det är tajt. Men nästa bil blir lättare, en halv meter kortare. Jag öppnar rutan lite där så hör du bättre kanske. Eller 10 centimeter. Så hör du på en sätt. Det hörs inget igen. Jag hörde två talgoxen. Det var så det lät ju. Inga vibration i ratten heller. Fan, mina fingrar domlar ju bort på motorvägen hit ju. Ja, kan tänka mig. Vad fan är detta för något? Bromsen tar dåligt. Ja, vi fick ju ta bort bromsen så det kan bli att du får pumpa ut den lite grann. Den tog inte alls nästan. Den är låst direkt. Där. Det känns inte som hemma precis. Ja, nu börjar den komma. Det var helt sten på banan, vet du. Ja. Fan, det där de har gjort när man bytte bromsskruvar själv, vet du. Man fick lägga mejsel emellan så banka in så skvätt upp olja i locket där uppe. Ja, men man, 80-talet, man hade gamla bilar man kunde fixa med dem själv. Precis. Vi åker inte till hela skit med en bil själv. Det är väldigt mycket elektronik och dator nu. Ja, den vibrerar ratten lite där. Kolla. Det hörs ingenting i alla fall. Oj, varningsblinkers. Nu är det någonting som inte är riktigt där. Varningslampa. Bromsen. Det larmar för bromsen. Åh, jävlar! Vad fan var det? Aj, bromsen funkar inte riktigt. Jag vågar inte köra den jävla bilen nu. Jag tryckte lite här på bromsen, den tvärnittar ju. Jag bara kollar. Kanske får igång lite. Kommer du ut och vätska då? Från, när du tog bort bromsen där? Jag tog ju inte bort bromsoket utan det var ju ihop. Så att det är ju inte ja, jag, så. Jag tänkte att det har varit av från skivan och... Ja, jag satt ute och missat vätskan tänkte jag. Ja, nej. Utan beläggen har ju bara blivit lite inkryckta för att få ut det lättare från skivan. Nej, jag tycker bilen går bra annars. Det är bara bromsen som är lite konstigt. Nej. Nej, men då tar vi och kollar lite mer på den bromsen bara så... Jag fick ju varningslampa där också på bromsen. Kolla! Jag går till bromsa. Oj, nu gick det till byggt in botten nästan. Ja, nej, men vi tar och kollar. Ta av det och kolla. Fy fan vad den gör ju. Tänker du inte på bromsen? Nej, det tar ju ingenting ibland. Den tar allt på en gång sen plötsligt. Ja, men det... Det tar vi sen och kollar på. Ställer på samma plats ungefär? Ja. Det här blir bra. Ja, det går i botten. Ja, nej.
Nej, men det tar vi isär och kollar och ser vad det är. Ja, det är ju inget fel så sätt på själva bromsoket, utan det är att det kanske bara behöver smörjas upp. Så kommer det att bli ordning på bromsarna med. Ja, det är bra det. Nu, äntligen, kan vi lämna däckteam i Stenungsund. Mm. 10:30 på tisdagen. Så det blev en dramatisk resa. Vi hade änglavakt. Ja, det har vi haft. Mm. Nu ska vi åka till Kungshamn. Bromsarna är inte riktigt okej än riktigt, är de inte. Det är väldigt stumpt och sen kom allt på en gång istället. Men de har haft loss okerna också. Och de bytte hjullager och navet på höger sida gjorde de. De chansade inte, utan de bytte båda. Vi har inget oljud bilar, inga vibrationer i ratten. Inget oljud vänster fram heller. Antagligen var det att det ekar igenom då, den andra sidan. I drivaxeln då. Nu åker vi till Kungshamn och sen åker vi neråt igen slutet på veckan till en jobbhelg. Och har jag oljud, eller om bromsarna är dåliga, så åker jag in här på torsdag, fredag någonting och kollar det. Det får jag göra. Och det blir på torsdag antagligen, inte fredag, för att jag ska jobba då. Lite vara här hela dagen på fredag, så åker jag jobba och vara jättetrött. Det går ut. Nej. Nu åker vi hem. Hem, ljuva hem. Hem, ljuva hem. Mm. Ja, vi blir lite kloka på den här bilen nu, för nu är det hillholder. Varning, ABS, varning, bromslampa lyser och ESC varning har jag också. Nu kollar man ABS-givaren då. Vi kollar på diagnosuttaget här. Vi får se hur vi kommer fram här snart. Ja, bilen betedde sig helt konstigt på vägen från däckteam här mot motorvägen. Och så kom till första rondellen där, så vände vi tillbaka. Den gasade själv, gjorde det. Otroligt nog, det var riktigt läskigt var det. Den accelererade självmant utan att trycka på gasen. Och så släppte den och så gasade jag själv då. Så hade jag bara 20 km i timmen på mätaren. Jag körde säkert 50-60 gjorde jag. Sen hoppade den upp till 50-60 km i timmen och så gick den ner till 20 igen. Men det har nog med ABS-givaren att göra. De har bara rotat till höger framdäck där. Vi har hillholder, ESC och ABS. Varning på just nu. Ja, vi vet inte hur många gånger de har hissat upp den här bilen på den här resan. Men det är snart säkert 10 gånger bilen har blivit upphissad framvagnen. Uff, det är inte roligt alls det här. Kommer vi hem någon gång eller till Kungshamn? Det är bara 9 mil kvar. Ja. Jag har tummen att de löser det här. Är det någon givare där i höger framhjul? De har varit på och kanske hamnat fel bara. De har bytt hjullager och navet då. Och dratt fast däcket igen. Jag är faktiskt rädd. Ja, jag har litat på den här bilen till jädra smack just nu i alla fall. Jag kan säga. Men vi håller tummarna att det går felfritt. Har vi haft änglarna med oss? Ja, det har vi haft. Men nu är vi här på däckteam igen och... Ja, kommer kanske hem någon gång idag, hoppas vi. De har ju plockat loss allting igen nu, så att nu är de inne och letar efter någon grejer. Ja, undrar om vi klarar här någon gång. Järnspett har de också använt det. Ja, det här är... Det känns som att de inte får ordning på det här, men jag litar på dem. Det måste vi göra, inget val. Nu tar vi en provtur här igen. Nu är lamporna släckta, de är varningslamporna och det här då. Ska vi se om vi kommer. Vi ska komma tillbaka oavsett. Vi kör till rondellerna borta och vänder och kommer tillbaka oavsett. Oavsett? Oavsett, ja. Ja, hastighetsmätaren verkar ju svår i alla fall. Den är korrekt. Vi ska se hur bromsarna känns. Och varningslampan ska löga på. Ja, nu accelererar inte den själv i alla fall bilen. Det var läskigt när du började accelerera själv.
drog på gaspådrag fast inte hade han tog det på gasen. Det är riktigt läskigt var det. Dörren runnar ungefär på... Kolla, de blinkar ju hela, de gröna. Ja. Ja, den blinkar i kameran. Aha, okej. Okay. Vi kör 600 meter gör vi, ungefär. Än så länge inga konstigheter. Det växlar som den ska. Bromsar den som den ska? Jag ska kolla här vid rondellen med bromsar. Jag har hittills inte märkt något på bromsarna heller. Nu kör jag 50. Kan det stämma? Ja, jag tror det. Inga vibrationer i ratten. Nej, där kom ABS och... där kom larmlamporna igen. Japp, allting dök upp igen. Jävla skit där är det. ABS. ESC. Hill holder. Ja, men det verkar funka bra i alla fall bilen, men jag har larmet kvar. Ja, det är bara att åka tillbaka igen. Ja, vi ska ju tillbaka så. Ja, oavsett. På sätt, ja. Det var lugnt här i kurvan nu, för nu har jag fan inga... Ja, bromslampa lyser i alla fall. Det är inte roligt. Ja, se om jag kan släcka lampan en gång till. Jag kom här första gången jag började bromsa. Ordentligt. Ja. Kanske blir kvar här en natt till, vem vet. Åh, fy fan. Kom aldrig hem till Kungshamn. Ja, vad ska man göra? Huvudsaken att bilen funkar. Ja. Jag märker inga, jag ser inga konstigheter i det. Nu märker jag ingenting. Nej, jag märker ingenting nu i körningen, det funkar som ska. Med lamporna lyser jag. Ja, gula varningar har jag. Så vi får se vad de säger när vi kommer fram här. Ja, den här bilen ska rulla till firmans parkering en gång till och sen ska den till Örkelljunga. Det är en 50 mil till i alla fall. Ja, trött jag blir. Då kör vi in här igen. Jag har inga konstigheter i bilen i alla fall. Det beter som du ska. Har vi varit här för? Ja. Vi tar våran... abonnerade plats här, där vi brukar bo. Så, nu ställer jag mig här igen. Så, nu väntar vi på gubban som kommer ut. Snart. Ja, jag släckte lamporna igen här då. ABS-lampan och det här är ESC-lampan då. Men jag ska ringa Fiat, ska jag göra. Jag fick mitt telefonnummer. Jag ska kolla med Fiat för nästa steg. För att nu har de bytt grejerna här. Det är ett originalgrejer. Om den systemet känner av det. Det kan vara så. Men alltså att det är ingen fara att köra nu. Men det sa de även med ekonomen i Laholm då. Att det är ingen fara. Nu är det rätt säkert att köra. Helt säkert är det. Det lät ju ingenting. Nej, det lät ju ingenting. Bilen gick perfekt och vi hörde ingenting. Och inga vibrationer. Ingenting. Men så kom de förbannade lamporna och bromsade rondellerna borta. Så nu åker vi mot Kungshamn. Det är nog det fjärde försöket härifrån, va? Ja. Jag tror det. Vi får hålla tummarna. Att inte vi står här igen om 5 minuter. Så är eller ligger något dike. Ja, det hoppas vi verkligen inte. Nu kör vi mot Kungshamn igen. Äntligen hemma. Ja, äntligen Emma. Jag trodde inte att det var sant att vi skulle föra det här. Vi har lurat döden ett par gånger på den här resan.
Jag känner mig helt tom. Ja, nu är vi riktigt trötta, är vi. Fan. Det var inte riktigt pärs det här. Åh, hem, ljuva hem. Ja. Här ställer jag bilen, så. Och stänger av. Fy fan, vilken resa, alltså. Ja. Ni som har följt oss nu de här sista avsnitten har säkert tänkt till vad som har hänt och så, och hur allt kan, ja, hur det var möjligt att det kunde hända då, va? Men jag ska nu i alla fall efter filmen här, eller nu direkt efteråt här, ska jag gå in och göra skisser, ska jag göra. Att visa hur allting egentligen hände, vad som är orsaken till allt det som har hänt med bultar som har jag av och däck löst och allt det här. Jag gör två enkla skisser, gör jag, så visar jag. Så häng kvar då. Ja, häng kvar. Nu ska jag förklara på ett enkelt sätt hur det kan bli så här med att bultar går av och så. Jag har gjort tre enkla skisser här jag gjort, och jag ska visa att jag kan förklara. Hoppas ni förstår, jag är inte någon expert på att måla och förklara, men jag ska försöka göra mitt bästa. Ska göra. Här har vi en plåtfälg. Här, den är smal. Här sitter bulten. Och den går hela vägen in. Plåtfällen är smal. Sen kommer vinterdäcken här då. Den fälgen är lite tjockare. Kanske 5 mm någonting. Så kommer bulten in här då i gänghålet. Men den når inte hela vägen ner. Så i det området där bildades det rost på vintern. För jag hade aluminiumfälgarna på vinterdäcken, hade jag. Så att där blir det jättemycket rost. Och sen, när jag satte i sommardäcken på däckteam på Mekonomen. Här är sommarfälgen då. Så gick den bara dit. Fram till rosten, bulten. Och så fälgen kanske var mot bulten när de drog den. De kan inte se det, några millimeter, men de kan inte se det. De kände att maskinen svarade, luftmaskinen. Ja, nu är det klart. Ungefär som de brukar göra då. Och sen drog de med momentnyckel, och den känner ju att det blir moment, för bulten går inte längre in. Det går inte att dra med momentnyckel. Och sen åkte jag till Mekonomen i Laholm. Då tryckte de in däcket och då åkte fälgen in så här, så att det blev en halv millimeter eller halv centimeter emellan där. Sen försökte de med momentnyckel att dra den här, gick inte. Rostgängarna var i vägen. Då drog de här bultarna i höger framdäck, alla fem, med luftmaskin. Men de gick fortfarande inte längst in här. Eller gick kanske en bit då, va? Men de knäckte dem istället. Gjorde de. Så gick det till. Så att ni som har sådana här bilar och byter däck, se till att däckverkstaden kollar gängerna längst in om det blir rost. Varför inte dra med en stålborste i hålet bara? Eller gängtapp. Det är klart, de hinner inte när det är just in time och det är typ 4 kunder i timme, va? Det hinner de inte. Men det är i alla fall felet. Det är alltså konstruktionsfel då, om man säger så. Man ska helst ha tjockare fälgar på sommaren än på vintern. Då slipper man rostbildning, för rostbildningen kommer mer på vintern, gör det. Nu har det gått ett tag sedan vi kom hem från Mekonomen i däckteam. Och de här lamporna som löser bilen, ESC, Hillholder och ABS. De ringde till Fiat Professional och fick originaldelar, beställde de. Hon testade med det. De bytte hjullager till original istället för någon piratgrej då som de hade. Och lamporna slocknade, gjorde de. Så hjullager höger sida fram är bytt. Vänster sida är inte bytt. Inte drivaxlarna heller. För det tyckte de inte att det var något fel på dem än så länge. Utan det här dunkade ut vi hade vänster fram. Det kom genom framaxeln då. För att vi hörde fruktansvärt ljud där då. Men Mekonomen i Laholm så att det behöver bytas alltihop. Va? Så att jag hoppas att jag klarar mig för det. Men Bengt Jörkeljunga vet om detta nu, va. Så att om det blir lite mer jobb där nere och jag lämnar tillbaka bilen. Eller byter in den då. Så får vi ta kontakt med däckteam igen då. Om hjullagren och drivaxlarna är kaputt då. Annars får vi ta försäkringsbolaget på det. Så att det inte är klart än riktigt. Men jag hoppas att de inte hittar något. Men hjullager höger fram och navet höger fram i bytt.
Och bilen går som en klocka nu. Men jag har litat det på den. Inte du heller? Nej. Nej. Det värsta med detta är ju att Agnetas olycka hände för många år sedan. Med att de hade tappat ett däck på dagen då. På bilen. Och sen bytte de, eller satte dit däcket igen då. Och sen vet hon inte om den lossade en gång till. För hon kommer inte ihåg olyckan själva då. Nej, för jag var medvetslös i 3 veckor. Ja. Så att det var liksom en han har lurat döden 2 gånger nu. Och jag kommer inte ihåg det första halvåret. Nej. Och, när jag vaknade sen, alltså. Ja. Att åka med 2 bultar på höger framdäck på en bil som väger över 4 ton, nästan 4,5 eftersom vi kom från Tyskland då. Vi hade maxvikt på bilen hade vi. Om det fjärde bulten hade gått av så hade det inte tagit mer än 10 sekunder så hade det sista åkt också. Och då hade vi åkt. Så nära var det. En bult på ett däck, det funkar inte. 2 bultar. Det gick att köra i 40-50 till däckteam gjorde det. På innervägarna då. Men vi litar ju på med ekonomerna att däckarna sitter. Så vi trodde att det var hjullagren och drivaxlarna. Att om bilen säger kaputt nu så ringer ju bärgare. Och så bärgare med ett däckteam då. Jag hade ingen aning om att bultarna var, för de försäkrar oss att bultarna sitter nu på mekonomen i Laholm. Jag trodde ju på dem. Ja, vi trodde på dem också. Men det är den mänskliga faktorn. 2 verkstäder har gjort lite bort sig då, va? Men som tur är så händer det inte så ofta. Det var 5000 bilar ungefär som har det här problemet och det är en för mycket. Och jag tog en liten diskussion med han på däckteam där då, va? Att de gör en typ en... vad heter det? Näranalys som vi har på Volvo Cars då, va? Om man får något kvalitetsproblem någonstans så gör man en näranalys. Man tillsätter en grupp som kollar på detta och diskuterar att hur kan detta hända. Nu ska de ha ett möte i alla fall där då på däckteam då med han platschefen då, och kanske några andra platschefer på andra däckteamverkstäder då. Så att de ska ju kolla rutinerna då. Det är därför vi har filmat detta helt alltihop och försöker komma ut med informationen nu att det här ska inte hända någon på vägarna. Nej. Inte någon. Ja, ja. Tack för att ni orkat titta den här långa filmen. Och om inte ni prenumererar på oss än så gör det. För snart kommer den nya bilen. Ja, och då blir det annat. Ja, då blir det andra bullar. Mm. Då är det en fabriksny bil. En måndagsbil kanske. Nej, det får väl hoppas att det inte blir. Ja. Om ni inte har något Google-konto, skaffa det så kan ni prenumerera på oss och klicka på lilla klockan så får ni aviseringar också. För det kommer mycket filmer framöver. Europa kallar till sommaren. Vi ska iväg. Så är det. Ja. Ha det gott en vecka nu. Ja. Hej då. Hej då.